Nästa. Ska jag repetera? Lite svårare kanske. Jag ska skriva om det. 9x. Därmed. Då har vi två där. Vi har ju två här. Jag tar den före istället. Så 2 multiplicerar med x. Så tar det med 3. Addera med 6. Hjärnan, inte alla hjärnan funkar som de vill här. Så det är lika bra att ändra den. Så har vi 9x. Addera med. Har vi 2 multiplicerar med x. Är ju 2x. Positiv. Sen har vi 2 multiplicerar med negativ 3. Det är ju negativ 6. Och sen har vi addera med 6. Så det här är 0. Det har vi 8. Ah, nej, inte 8 där. Här har vi 11x. Där b. Så har vi 6x. Och den här, negativ 5 här, det är den som vi behöver att multiplicera in. Så har vi negativ 5x. Negativ 5 multiplicerar med x är negativ 5x. Så har vi negativ 5 multiplicerar med negativ 1 är vi positiv 5. Och sen minus x där. Då har vi, och ni ser här kanske 6x minus 5x är ju x. Addera med 5. Subtraherar med x. Den här är ju 0. Då är det bara 5 som är svar.